God morgon på er! Jag använder nu min lilla vloggkamera för att jag ska idag åka och tatuera mig. Och då tänkte jag då ta med en liten kamera. Men jag har precis vaknat och jag ska dra upp gardinerna. That's light, man. Okej, jag sov ut med brudet av solar uppe, så jag ska hoppa in i duschen. Idag blir det helt enkelt en liten girls trip med min kompis. Och hon har ju inte varit med i mina videos och sånt. Så att jag lär antagligen inte filma super mycket, utan mer när jag kommer hem. Och vi får se lite hur det faller sig, men jag vill inte trycka upp en kamera i hennes ansikte liksom. Som, hej pojkar! Oj! God morgon! Men alltså, ni fattar inte hur mycket jag har sett fram emot den här dagen. Jag är så taggad, och vet ni, jag drömde en mardröm om idag. Jag drömde om att priserna hade höjts. Att jag skulle behöva betala 20 000 för tre små tatueringar. Alltså, jag drömmer så mycket konstiga grejer. Oj. Jag drömmer så mycket konstiga grejer när jag ska någonstans. Dessutom så ser jag så mycket fram emot att två av mina syskon och en av mina syskons fru kommer komma nu till ikväll. Så ska vi ha Eurovision-fest. Alltså jag ser så mycket fram emot det. Ja, klockan. Den är 07.36. Vi ska åka härifrån vid 10, tänker vi. Så att då är vi i Malmö. Klockan 12. Jag har min tid 14. Så kan vi äta något innan och så. Så det blir awesome. Jag hoppar in i duschen. Hej pojkar. Är ni ett bra sällskap här, va? Ja. Hej gubben. Hej gubben. Bet du mig i kinden i natt? Vill du ha uppmärksamhet? Men nu har jag duschat. Jag håller på att blöta min beauty blender. Så att det är klart. Och jag har gjort lite hudvård. Men jag ska låta min hudvård sjunka in lite grann i huden. Huden! I huden. Innan jag börjar sminka mig, för då blir det som bäst. Oh! Vad soligt det är. Vad varmt det är. Alltså jag tycker bara det är så mysigt så här när jag ska lägga mig och sova. Att numera lyssna på podcasts. Innan har jag lyssnat på... jag har lyssnat på ljudböcker, men nu har jag lyssnat på podcast för att bli lite mer så här, ett bara lättsamt prat liksom. För då slappnar jag av väldigt bra, för att nu så här, jag har alltid svårt att sova nu mer än när jag är själv. När Karl är hemma, då däckar jag på, alltså för riktigt 5 minuter, och låter som en himla motvåt så mycket jag snarkar. Nej, men nu är han ju iväg på övning då. Så då är jag ju själv, förstår ni. Ja, så då är det jättenöjligt att sätta på en podd. Men jag tänker att vi ska, eller under tiden jag sminkar mig, kan vi sitta och prata lite om vilka tatueringar jag ska göra. Hur kul! Alltså, jag är så taggad. Första gången jag tatuerade mig, då ville jag verkligen safea, för att det var första tatueringen. Hjälp, ljuset här. Det var första tatueringen jag gjorde. Jag ville ju känna hur det kändes, ifall jag känner mig bekväm med att ha tatueringar och så här, för det vet man ju inte innan man har gjort den liksom. Men alltså, jag trivs så himla bra med min lilla fjäril. Alltså, det är den och jag mot världen, tänkte jag nästan säga. Hur ska jag sminka mig i det här? Jag ska nästan... nej, hörni. Det här går inte. Jag sätter mig vid köksbordet. Jag upptäckte ju att det finns en pump på de här rackarna. Jag och min kompis hade suttit och diskuterat att... det är så himla konstigt. Varför finns det ingen pump? Det är liksom common sense. Klart man ska ha en pump på en foundation. Det är bara vem som var dumma. Kära någon.
Så, jag ska ju då göra 3 tatueringar. Och det är lite så här, jag tänkte, men jag slår, vad säger man, 2-3 flugor i en smäll. För att så här, även när jag gjorde liksom den första, nu ber jag återigen, jag ber mig ursäkt om ljuset, det är lite hejkon bacon. Men när jag gjorde fjärilen, då hade jag redan några på lager, eller man ska säga, som jag, alltså, som jag tyckte var väldigt fina. Men då valde jag att göra fjärilen som är första. Och det är nu då som jag ska göra dem som jag har haft på lager. Efter jag gjort de här så är mitt lager slut, så då lär det inte bli något på ett tag. Så den första jag ska göra, det är på handleden, men inte lite, vadå inte lite, inte det traditionella sättet, eller man ska säga, som man brukar göra en handledsartering, ni vet, så här tvärs över. Utan jag har sett mycket på, jag älskar Pinterest, då har jag sett att man kan skriva här. Så det ska jag göra. Och då ska jag skriva Spirit lead me. Och det här är då en liten rad ifrån en av mina absoluta favoritlåtar som jag alltid sätter på i tuffa stunder för att få lite pepp. Det är en kristen låt från Hillsong som jag verkligen tycker ni borde lyssna på. Oceans heter den. Den är helt magisk. Och den har varit med mig i så många år. Så att jag ville liksom ha någonting på handleden som är peppande liksom. Spirit lead me. Alltså så har jag en tuff stund, då kan jag tänka på det liksom. Den nästa jag ska göra, det är lite likt fjärilen som jag har. För den har jag ju här. Men nu ska jag göra alltså här. Eller hur ska man? Ja, här typ. Och då ska jag göra ett hjärta. Ett rött hjärta. Som inte ska vara ifyllt då, utan det är mer bara konturerna. Den har ingen så speciell mening så. Det är bara att jag tycker att den är väldigt, väldigt fin. Helt enkelt. Sen då, den tredje och sista ska jag göra här. Så ska jag skriva Still I Rise. Som också är lite sånt här pepp citat eller man ska säga. Att oavsett vad som kommer i min väg så still I rise. Liksom. Jag ger inte upp. Nej. Livet är tufft men jag tänker inte ge upp på det. Det är lite så jag tänker. Nu ska jag sminka klart mig. Så pratar vi mer sen. Makeup complete. Jag har verkligen börjat gilla att lägga lite här under också till eyeliner. Det blir lite så här e-girl vibe. Gött. Jag måste bara fundera vad 17 jag ska ha på mig. Så där hörni, jag har nu fixat mig och jag har bestämt vad jag ska ha på mig. Det är så svårt för jag vill ha någonting som jag inte behöver klä av mig halvnaken eller naken för att kunna tatuera. För jag ska ju liksom tatuera här på sidan. Och sen så ska ju vädret inte vara 100% bra. Det kanske ska regna och så. Så att då körde jag på jeans.
Nu är det dagen efter. Jag fortsatte inte att filma därefter jag tatuerade mig. Dels för att vi satt oss i bilen direkt och åkte hem sen. Men, alltså, vi åt nämligen på Espresso House. Och då tog jag en macka. Och alltså min mage efter det. Alltså den var kaputt. Alltså jag hade så ont i magen. Så ont i magen. Och det är så konstigt för att när mina föräldrar var här så åt vi någon typ av baguette. Och då, alltså det är samma känsla. Alltså jag var så uppsvälld. Den var så stenhård. Och det pissont. Och nu idag också. Alltså det har hållit i sig tills idag. Och så vi käkade Subway. Jag och mina syskon och mitt syskons fru. Och jag har haft problem med magen hela dagen idag också. Och klockan är liksom 4 nu. Men jag fick tips av min kompis att ta Samarin. Jag tror det heter det. Jag har faktiskt aldrig provat det innan. Men nu känner jag att nu börjar det lugna sig lite grann. Jag ska ju ta och visa er hur tatueringarna ser ut nu. Nu när plastet är av och det är inte så rött. Ja, det var inte så rött men ja, huden är ju lite irriterad liksom. Alltså jag är så himla nöjd. Alltså jag är så nöjd. De är så fina. Och det känns verkligen så himla jag. Minimalistiskt, tunna linjer, gulligt. Positiva quotes. Och liksom såhär, åh. Jag älskar det. Så, nu ska ni få se. Så här har vi då första. Där det står Spirit Lead Me. Och som ni ser så satte jag i den så här. Och det har jag sett en hel del på Pinterest. Den är liksom väldigt diskret. Och jag gillar det. Alltså, alla mina tatueringar jag har nu, de är väldigt diskreta. Liksom. När man kollar på mig så här, då ser det inte ut som att jag har någonting. Och det tycker jag ändå är nice för att vara mina första tatueringar. Liksom. Här har jag då den, vad säger man, tatuerade armen. Och ni ser liksom, har jag min hand så här? Ja, det syns ju liksom inte. Det är ju ja, väldigt nice och diskret. Hjärtat då. Som vi har här. Så fint. Och det, vi gjorde det lite liksom så här tjockare i linjen. Vilket jag ville på den här. För annars är det lätt att det ser ut som typ ett R eller någonting. Jag vill att det ska vara, ja man fattar att det är en tatuering liksom. Ja, jag tycker den är så himla gullig. Så tänk typ när man har bikini så syns den om man ska typ sätta upp håret, ni fattar. Sen så också så fyllde vi i min fjäril lite granna. För det kan bli så att alltså, huden typ tar upp inken, vad säger man? Olika mycket typ. Så att det var lite som behövde fixas. Jag älskar den här. Jag är så otroligt nöjd med min lilla fjäril. Alltså den är så gullig liksom. Och sen då så har vi ju bak... på armbågen. Här då. Jag hoppas att den är i fokus. Ja, så där har vi den. Så jag hörni, jag är ju då superduper duper nöjd. Och jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med på den här videon. Ni kan gärna ta och gilla videon om ni tyckte om den. Prenumerera så att ni inte missar när jag lägger upp något nytt. Men också kommentera ifall ni har någon tatuering. Och i så fall vad. Jag vill verkligen supergärna veta. Skitnyfiken. Men hörni, tack för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång.